Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Ett Clean Cash öppnar bra och tar enkelt ledningen från spår 1. Utifrån nummer 4 Deep Purple 5 Umami Face. Nere rygg på ledaren nummer 2 Rose Lloyd. Det var Thomas Ruben enkelt till ledningen. Inga problem alls, inga som utmanade direkt utan enkelt till ledningen nummer 1 Clean Cash. I rygg på ledaren nu då 5 Deep Purple. Först häst i andra spår nummer 5 Umami Face. Och det är sin rygg nummer 3 Carlos Hallback. Tredje par invändigt för nummer 2 Rose Lloyd. 500 meter är en 11,9. I fjärde par invändigt finns nummer 9 Beauty Rivner. Har på utsidan 6 Prodigy. I rygg där nummer 8 Glamrock som i sin rygg har 11 Shumami. Invändigt finns nummer 7 Euphoria Silvåkra. Och sedan har vi också nummer 10 Princess C. S. Nästan ute på sista bort långsidan. Nummer 1 Clean Cash på väg upp till 1000 meter. Tillsammans med Thomas Urberg och varvet passeras på en 13,9 så att man har fått ta ner tempot något och det är fortsatt 5 Umami Face som utmanar utvändigt. Där bakom då nummer 4 Deep Purple. Och nummer 3 Carlos Hallback. Galopp längre ner för nummer 8 Glam Rock. Nu börjar de andra få långt fram till dem där framme. Ja, de har problem att hänga med. Och det har även Ludwig Colgini med nummer 5 Umami Face. Så att det är klar fördel. 250 kvar för ledaren nummer 1 Clean Cash. Ett Clean Cash. Före 5 Umami Face. Tredje häst 4 Deep Purple. Hästarna nu är inne på upploppet. Och Thomas Uberg rycker åt sig några längder med nummer 1 Clean Cash. Före nummer 5 Umami Face. Thomas Uberg kommer ta sin andra seger för kvällen. Ja. Spel mot ett mål blev det i avstannande stil nummer 1 Clean Cash, tränare Mats Rönlund. Nu är Thomas Uberg vinnarsäken igen för nu har han vunnit med Clean Cash, grattis. Tack så mycket. Spets och slut. Ja. Var några problem under loppet? Nej, hon klarade ju starten och sen så kändes han väldigt stark hela vägen. Så att det var faktiskt inga problem. Du hade igen koll. Ja, det gick rätt så fort och jag kunde se ganska tidigt att det var ingen som kunde komma med någon jättehög fart. Så det blir en bra kväll det här. Ja, det har börjat väldigt bra. Grattis. Tack så mycket. Till andra segern och grattis till tränaren som står här borta. Mats Rålund, grattis. Tack så mycket. Det här är ju en produkt från Saxtorp ju. Ja, helt igenom. Mm. Andra segern i karriären, vad säger du? Ja, det är häxigt. Hon satt fast från spåret 3 gånger i fjol där och då var det lite risk för det idag också. Men då kunde hon ju hålla ledningen och då var det ju enkelt. Det var väl inget snack där i början? Nej, det var lätt. Olle Rolls, tvåa på V75 bakom Gerrit Boko i guld i lördags. Det var väl ett härligt besked? Ja, det är klart. Det var ju, han var ju bra i Halmstad och var ju kanske ännu bättre nu. Så att det känns ju bra inför finalerna. Mm. Spännande att ha fått han lite etablerad där nu i guld, va? Ja, det häxar ju lite grann innan vi kom rätt på honom. Men nu verkar det ju funka så vi får väl hoppas att det blir lite kontinuitet i tävlandet för hans del nu. Grattis till den andra platsen och grattis till den här segern. Tack. Clean Cash, Mats Rålund och Thomas Uberg i tredje racet.